Välkomna till en ny video. Idag ska vi ut och härja. Men vi börjar med att hämta upp Ricky, för han har lämnat in E63 på lite service. Och han ringde och bara, Linus, jag behöver skjuts! Så då måste man ju ställa upp och åka och hämta han. Så vi tar skåpbilen och drar dit på en gång, säger jag till er. Vi lämnar alltid in bilarna här till Sebbe Diaz på Perssons bilelektriska, vet du. Han har stenkoll, speciellt på Mersa. Så det är han som har sagt, ni kommer inte få till det där i bänken om ni inte gör så här. Vi lyssnade inte på honom, utan nu fick vi krypa till korset. Så vi ska serva den här förbannade bilen nu. Vad ska du göra nu? Ska du serva? Ja, nu blir det nya stift och grejer. Ja, så han går fint, vet du. Nya stift och nya olja så vi kan ladda på. Ska du köpa vattenskoter eller? Vattenskoter? Nej, men jag tycker inte om vatten. Du tycker inte om vatten? Nej, nej, just det. Jag ska åka och köpa nu. Jaha, såklart. Ja. Ja, vi köper ju inga bilar, så då måste jag köpa vattenskoter. Ja, det passar. Sebbe, får du ordning på bilen eller? Jag löser det. Alltid. Sebbe, han har alltid koll. Fricka, aldrig koll. Jag vet. Varför ligger din telefon här olåst? Ja, men jag tänkte om du ville kapa mig. Mm. Bank-ID. Ja. Blir det några klipp i bilen? Du, kolla vilken jävla fet E63. Ja, har du den där gröna där borta? Ja, kolla. Nu ska vi åka ut till Sura och lämna Ricky. Sen ska jag vidare till Säte, vet du. Kunde man ge sig fan på att solen alltid skiner i Sura? Fan vad fint väder du har här. Här är det alltid sol. Ja, det är fan det. Var är mina solbrillor? Nej, vart är de? Fan. Ja, vart är de då? Är med bilen? Måste ha glömt dem i stan, nu kommer det bli moln. Alltså den här är ju bra frän alltså. Den här kanske jag skulle köpa istället. Ricky, kan den här barna? Den här? Ja. Behöver jag ens svara på det eller? Är det en turbo? Turbo. Ska vi spela in ett avsnitt med den här när du börnar med den? Ja, det kan vi. Mm, då gör vi det här kommande vecka. Vad ska jag ha för bil då, Ricky? Jag tycker du ska ha en GTR. Ja, jag är också lite inne på det nu. Eftersom hurrikanerna, hej då, de drog utomlands, ja, allihopa. Det finns inte många kvar. Nej. Nej, men jag åker och köper vattenskoter. Kan du inte köpa den där då? Köpa ja, då kan jag ju bara flytta hemifrån också. Ja, exakt. Lämna Sanna och barnen bara. Pappa drar nu. Det går bra. Ja, vi gör sen då. Tack. Hejdå, hejdå. Ja, du är lite så. Jag har kommit på Järruds ligga här inne. Vi måste ju dra in och ge dem en high five helt enkelt. Vi tar en höger här alltså. Nej men, vad är det som händer här då? Okej, nu är det här lite pinsamt. Men Steven har verkligen kört fast i ett projekt. Och han vill ha min hjälp. Så, men vi pratar lite tyst om det. Du vet, vi vill inte sänka hans självförtroende. Hej. Hej kompis. Hej. Max. Mm. Steven ringde mig. Han har problem med någonting. Han vill att jag ska lösa något. Skönt att du kom. Skönt att du kom. Fan, det är fullt på bilen. Hur är det? Hallå. Hej. Hej. Vad var det du behövde hjälp med? Vilket ansikte jag inte kan vänta mig att se här. Jag bara dyker in som gubben i lådan och bara förstör. Kul att se dig. Ja, detsamma. Jag ska åka och köpa vattenskoter. Ja. Så tänkte jag varje gång jag är här så har ju ni... Glömmer ju bort att åka förbi. Ja, precis. Så nu tänkte jag, nu måste jag kolla. Helt rätt. Men du behövde inte hjälp med något? Nej, faktiskt inte. Det går skitbra nu. Det går bra? Ja. Det är fullt på grejer va? Ja. Fan vad fint. Vad gör du här då? Nej, jag håller på att byta tråg. Vi ska köpa en ny cool framvagn här som vi ska smaka upp. Och då går sumpen ut i fel ände, så den ska vändas på tråget. Ah. Och jag köpte ett annat lite coolare tråg. Så jag ska bara byta oljetråg här. Så det är en Hellcat-motor från 2018. Och sen i en gammal 68. Fan vad cool! Ny motor och en gammal bil. Det är ditt koncept. Ja, det är lite så. Det är helt rätt. Mm. Den här är nyare Corvette C7 fram och bakom. Det är den nyaste Corvette. Är det en Corvette här? Ja, det är Corvette under här. Här är Corvette hjärta. Det här är en 64 Ford pickup. Ja. Med ny framvagn, ny bakvagn och sen en 2018 EcoBoost, en fyrcylindermotor. Så här går vi ner på motoren nu. Sista frågan. Mm. Grillkväll. Ja, absolut. Mycket lockande. Mm. Mm. Vi säger så här. Ni kommer på grillkväll den 5 juni. Mm.
då kommer det vara strippenkörning. Har du någonting som går snabbt? Eller är det någonting som kan burnas? Vi har burnruta också. Ja, men jag har nog en 55 med lite LS under huvuden. Ja, det går absolut. Ja. Så, vi ska inte lova något. Nej. Men det finns möjlighet. Det finns möjlighet. Så länge jag inte får stå på grusväg så då går det bra. Du, inga jävla grusvägar. Mantorp, de har hur mycket asfalt som helst. Den är bra. Ja, det är jag bra. Gillar asfalt. Ja, jävla grus. Ja, det är grymt. Alltså. Men du, då kanske vi syns 50. Absolut. Coolt. Kanon. En liten snabb tripp hos Gerruds och grabbarna höll på att jobba stenhårt så jag ska inte störa dem mer. Nu ska jag bara vinka hej då till Nina, sen drar vi till Säter. Nu är vi på Säters Powersport. De har ju bytt namn, det är jag som säger fel hela tiden. Nu ska vi kolla vad det är för färg vi ska ha på årets maskin. Hej kompis. Hallå! Okej, nu har vi stenkoll här. Det här är alltså en 22. Det var ju en sån jag hade förra året. Vi kan ju inte ha en 22. Eller hur? Nej. Pinsamt. Så det här är årets färger. Japp. Då har vi alltså en blå. Blå. Grön. Den här var ganska snygg faktiskt ändå, tyckte jag. Jag tror att man kan, med ett schysst dekalkit, så kan den här bli mega. Sen har vi absolut det senaste här borta. RXP Apex. Det är det värsta i år. Är den här snabb? Ja, det är ju en 300 hästars. Fy fan vad fint. Sjukt jävla fin kolfiber. Åh, det där var ju riktigt nice. Men det är kolfiber, då blir den extra snabb. Ja, men visst är det så. Men finns den här bara i grön? Den finns bara i det här. Mm. Och bara i år med den här färgen och kolfiber och allt då. Högtalare. Sen kan du ju välja, det följer med den här dubbeldynan. Så den går ju att ta av om du vill bara ha race-sadeln. Blir den racer då? Ja. Mycket. Mycket. Pappa Hövding! Hej, hej. Kolla. Hej. Du. Ja, kaffe. Vet du vad? Jag har precis fått en utbildning med att den röda. Det är gammalt. Ska du ha en smäll? Åh, jävla sossemaskin. Nej, jag skojar. Den röda är faktiskt fortfarande snyggast. Men moderaterna är ju, men den där. Centern. Ja, jag vill ha en centerpartist. Men den där. Den är nästan lika fin som dig. Den matchar mitt fina ego. Inre. Mitt ego. Har ni kvar såna? Ja, gud ja. Ja, gud ja. Eller jag menar, det börjar tryta. Ja, det börjar. Nu när så jag måste slå till nu? Ja, precis. Nej, jag förstår det där. Kanske finns en kvar, men vi får skjuta på en leverans. Ja, precis. Ja, det. Den kunde man inte så grinig ändå. det är så man känner sig VIP treatment. Nu har ni fått, nu förstår ni hur det går till. Gå inte på när jag ska. Går det här ut till någon? Ja. Jaha, nej fan. Det är live. Det är aj, det här kan bli känsligt alltså. Nu har vi pratat lite designer. Hallå. Men den här gul grön svarta. Och sen så återanvände vi förra årets kit. Mm. Mm. För den var ju, den såg ut så där. Mm. Kan vi lägga den där? Och sen så lite mer gangster svart. Mm. Jag gillar ju rött. Men jag gillar inte gulgrönt lika mycket, så lite mindre av den färgen. Den är ju inte röd. Den är inte, nej det är... Mycket bra. Till och med någon som är färgblind kan nästan se det. Den här gråa var snygg! Nej men då tror jag fan vi har en plan. Fan vad kul! Mycket bra plan, nej men det är vi. Ska vi brassa, ska du och jag åka, vi har aldrig åkt vattenskoter tillsammans. Nej. Men det är ju fan dags nu. Ja, jag tar med Apexen. Vilken är det? 300 hästar. Ja, ah, den där borta. Mm. Curlfiber historia. Mm. Den är snabb. Det ser den jag är snabb. Kolfiber på en vattenskoter, då vet man, då är den snabb. Då är det snabb. Då är det bara på med ögonen. Nej, men
Du, tack för idag. Tack för idag. Ta hand om er. Vi hörs av sen hörni. Hej då, nu drar jag. Hej pa. Jag har köpt vattenskoter. Sådär någonting då. Då blev det ju vattenskoter och grejer. Fy fan vad gött. Vad roligt. Vad glad jag blir. Nu är vi ju i Säter då. Och på andra sidan vägen här så hänger ju Fredrik. Och han skrev nyss på Instagram: Linus, kom förbi! Jag har massa roliga leksaker här. Så vi ska glida över till Fredrik och kika läget. Ni får åka på helt enkelt. Hallå eller? Tjena! Du, vad är leksaksfabriken här? Vad är det här för något? Kommer den här bli snabb? Förhoppningsvis så ska den väl gå tillräckligt fort i alla fall. Ska du köra? Ja, det är väl ingen annan som kommer göra det. Det är ingen annan som vågar? Nej. Helvete. Nej, men planen nu är väl att det vi ska bygga ska vara, det ska gå så pass fort så att det ska vara lite läskigt att köra. Det ska kittla i kistan? Ja, absolut. Mm, jag fattar. Det är planen. Ja. Och vad fan är det här för något? Ja, det här är någon specialare, någon 500 kubik Subaru-motor, vill jag säga. Som jag lyckas. Kommer man våga köra den här då? Troligtvis inte. Du ringer mig när vi nu ska köra den. Bra stol och så vidare. Det finns mer alltså. Ja. Han såg ny ut. Årets maskin. Det får Martin hålla på med. Jag håller på med skrot alltså. Det som är farliga och så. Ja, exakt. Det ska vara lite risky business. Fan, här är ju lekområdet. Ja, men precis. Okej. Okay. Av alla roliga grejer vi hittar så är det darttavlan jag ska ge mig på. Kolla nu. Ja. Triple 18. Nej. Är nu den sitter. Nej, så nära! Nej, det blev inget bättre än så här. Så det är så mycket leksaker här. Här kan man vara. Här kan man... Vad är det för... Är det innebandy, golf, eller lekstuga? Och arkadspel och grejer. Här kan man skjuta. Fan, vad fint. Börja ta sig. Jävla lekstuga. Nu ska jag faktiskt glida hemåt. För jag är ashungrig. Jag går ju på det, vet du. Men tack för titeln här. Det var så lite så trevligt att du kom förbi. Ja, det är alltid trevligt att åka förbi Säter. Det händer alltid en massa grejer här. Det gör det. Ja, men du får kika förbi det nästa gång när vi har öppnat på riktigt. Då, ja, då blir det, då är alla de här maskinerna påknäppta. Absolut. Ja, minst alla dem. Minst. Troligtvis fler. Hopp, då är vi på väg hemåt då. Stannade en liten snabbis vid den där förbannade dalahästen. Skickade i mig lite snabb mat. Men du, är nu på väg hemåt och jag kom på att fan Ogge ligger på vägen. Så vi kan väl stanna till där och kolla vad han håller på med. Fan, han är ju här. Kolla, han har ju meckat med den här rackan. Har vi lådan? Ja, fy fan, det finns lite att göra med den här. Vi ska faktiskt göra en helt egen video med den här. För nu börjar det bli... Dags för racing och grejer. Hur fan, den är inte gratis. 125 plus moms kostade den där. Men vi går ut och kollar vad han håller på med här. Det kommer senare. Vilken jävla tur vi hade. Höll hon på att greja lite med den här rackaren. Suget klart. Det blev bra, Rickard. Vad duktig du är. Synd bara att Ogge skriver sitt namn. För jag vet att det är du som har gjort det helt själv. Typ. Jaha, nu sprider koll här. Det här var spännande. Ogge, vad ska vi göra nu? Jag ska kontrollera spridarna. Jag har bara sett din maskin, men jag har aldrig fått sett dig använda den. Har du inte? Är det dags nu? Du måste köpa svarta handskar. Jag har det där inne. Men... Har du det? Ja, jag mäter fan på. Någonting som jag får skruva. Säg klick nu då. Mm. Nu tror jag alla är i. Mm.
Lite bara. Så här ser kurvan ut. Så jävla bra. Jag förstår att det är någonting som är fel. Jag vet inte vad jag ska leta efter. Är det triggerfel? Ja, synk error verkar som vara. Om jag åker härifrån, då kommer det funka. För att jag och triggerprylar, sist jag på att få en i pannan. Vilken jävla action. Någonting är galen panna. Vi har kollat spridarna. Nu är det... Ja, ni ständer ju så in i bomben. Ja. Någonting är ju i alla fall strul. Så de håller på att fixa det. De har kollat mot en gammal mapp som de har kört. Och allting är exakt lika. Så det måste vara en hårdvarustrul helt enkelt. Vad hände precis? Nej, jag ställde mig här och så bara... Vad fan är det här? Ja, oh, det sitter inte fast något där. Nej, inte ett jävla skit. Helvete också! Det är lätt hänt. Ja. Helt jävla sjukt. Har jag sett där och knappat med en strepe? Fan vad du har knappat av er. Sprida det, gör ingen gäng. Vem har glömt? Ja, det var en jord som inte satt fast. Åh jävlar, vi har grejer, vet du. Okej, går och tittar mot huvudet. Den här då, ska inte den sitta fast? Jajamän. Tryck. Ta bort den slang. Nej, den sitter på. Mm. Det är ju så ingenting när man trampar på det. Nej. Du menar att han fick en anledning att köpa en ordentlig tull? Det är ingen aning. Jag vet inte. Jag har inte råd. Har du bara pluggat ett rör? Nej, den har alltid sett det. Alla år. Inte längre. Nej. Nej. Jag har aldrig rört den här pluggen. Nej, men nu. Nu har vi. Den sitter ju inte kvar i alla fall. Det ska inte vara så där, tror jag. Här då, grabbar. Vet du vad? Nu ska jag hemma äta mat. För nu är jag jättehungrig. Det gör du rätt. Du har lyckat till. Skicka hur det går sen. Om det blir 1000 häst eller inte. Det är ingen har 1000. Ja, vi hörs sen, Åge. Tack för idag. Hejdå. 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 Men det är kul att ni har varit med hela dagen idag. Och prenumerera gärna, det vore skitkul. Det är jättemånga av er som tittar som inte har prenumererat. Och lämna en liten tummen upp och någon rolig kommentar. Så syns vi i nästa video helt enkelt.